Jag ska bestämma vinkeln v då och svara i hela grader. Och jag kan välja här antingen cosinus eller sinus. Eftersom jag valde sinus i den förra uppgiften så väljer jag cosinus. här Då Så då tar jag cosinus för vinkeln v. Det är samma som den närliggande kateten till den här vinkeln som då är 68 delat med hypotenusan som är 85. Så det här, då för att få fram vinkeln, så måste jag ta arccos så Jag får att v är detsamma som arccos 68 genom 85. och Jag får att vinkeln är ungefär lika med... Och arkkos, det är detsamma som kosinvers. Så kosinvers parentes 68 genom 85. Sådär. Så får jag det till 36,8698 och så vidare. Som hela grader så blir ju det här då 37 grader.